Och då hälsar jag då nästa talare välkommen, Ann-Charlotte Norman från landstinget. Stämmer. Välkommen hit. Tackar. Jag kan presentera mig lite närmare, för jag känner mig som Mårten, man sitter där. Jag känner mig som den här utredaren som fanns längst här till vänster, som varit inkastad för att kartlägga läget inom förvaltningen, så att säga. Men grejen är väl att jag är sjukgymnast från början, så att jag är personal som du hade där nere. Jag har varit chef en gång i tiden i hälso- och sjukvård, då, så jag har varit på mitten också, och nu finns jag som utredare på landstingets ledningskontor. Då. Och inom ramen för det, en annan sak kan jag också säga. Jag är också, jag tycker det är spännande med lärande och lärandeorganisation. Och jag har ganska nyligen disputerat inom pedagogik. För jag tycker att lärande när vi arbetar just med utvecklingsarbete är väldigt viktigt. För jag håller med Mårten i att jag tror att både förvaltningen vill det här och att föreningarna vill det här. Men hur får vi till det? Det är det här huret som är svårt att upprätta. Och från förvaltningssidan då så sitter vi fast i vissa strukturer som du helt... jag håller med om att vi gör det. Nåväl, jag tänkte som ett exempel här, eftersom jag blivit inbjuden av Anna-Maria, så drar jag den utredning där vi har det i vår arbetsgrupp och hur jag tillsammans med HSO kom fram till att det här var den bästa lösningen. Så, jag har då ett uppdrag att ta fram en viljeinriktning och handlingsplan inom psykisk ohälsa. Och det uppdraget, det har jag fått av Hälso- och sjukvårdsstyrelsen som tog det beslutet i februari. I juni anställdes jag och startade igång arbetet. Det man vill inom landstinget, nu står jag lite i vägen känner jag. Det man vill är att ta fram en viljeinriktning och handlingsplan för att säkra en trygg hälso- och sjukvård för personer med psykisk ohälsa i alla åldrar. Det man poängterade var att jag ska titta på en långsiktig och hållbar arbetsfördelning och samverkan inom landstinget bland landstingets vårdgivare för psykisk ohälsa. Jag ska också se över gränsdragning och resursfördelning mellan förvaltningarna och olika vårdgivare. Det som är viktigt också med framgångsfaktor, det är förebyggande arbete och tidiga insatser och även en god kompetensförsörjning. Och sen var det lite frågetecken samtidigt. Skulle inte mobila insatser och ny teknik, och då tänker man mycket på e-hälsa och internet, vara möjligheter i det här arbetet? Det var det jag fick som uppdrag. Och man sa också att i det här arbetet så ska det vara ett nära samarbete med Akademiska sjukhuset och psykiatrin där då. Hälsa, habilitering och primärvården. Våra vårdcentraler i länet. Det hade gjorts en massa saker. Flera revisioner. Det fanns revisioner på barn och ungdom för psykisk ohälsa. Vad som finns gjort och inte gjort och vad som borde göras. Även för vuxna. Det var flera utvärderingar som underlag och naturligtvis alla nationella kunskapsunderlag med nationella riktlinjer och sådär. Så jag tolkade Hälso- och sjukvårdsstyrelsen som att utifrån alla dessa kunskapsunderlag ta ett helhetsperspektiv för vad är det vi behöver göra i vårt landsting för att förbättra omhändertagandet för personer med psykisk ohälsa. Det första jag ställdes för, jag har ju inte jobbat med det på något sätt. Jag har inte heller varit chef inom den delen av sjukvård. Så för mig var det här viktigt att förstå psykisk ohälsa, vad är det? Vad omfattar det? Och då var det inte så enkelt. Eftersom psykisk ohälsa får man gå till definitioner. Jag har lutat mig mot SKL i deras Sveriges kommuner och landsting. Det omfattar ju allt från psykiska besvär till psykisk sjukdom och funktionsnedsättning. Och inte nog med det, för de här besvären, de här funktionsnedsättningarna, det kan ju både vara lindrigt och svårt. Det kan både vara, även fast det är övergående, så kan det ju vara livshotande. Men det kan också vara, för de som det inte är övergående, kan man uppnå i stora delar av livet psykisk hälsa. Och då gjorde jag den här matrisen. Att, okej, hur ska vi förstå det här? Hur ska vi kunna förbättra det här?
Om man sätter psykiska besvär och psykisk sjukdomar, för det är det psykisk ohälsa omfattas av, det kan ju vara svårt och det kan vara lindrigt. Men vi inom hälso- och sjukvård, om man tittar på det här hälsokorset som finns publicerat, så kan vi ju må bra i livet och vi kan må dåligt i livet. Och det finns, nej, vi kan vara sjuka ibland och vi kan vara friska ibland. Men det vi gör inom sjukvården mest, det vi kan i sjukvården, det är att bedöma, diagnostisera och behandla. Vi är inte så jättebra på det friska, det hälsoperspektivet. Utan vi i sjukvården, eftersom det är det vi kan, så riskerar vi att medikalisera väldigt mycket. Det finns det väldigt mycket skrivet om också i kunskapsunderlag. Men i den här utredningen, så det jag menar med medikalisera, det är både att vi överdiagnostiserar, övermedicinerar, överpsykiatriserar i vissa fall. Vi kanske sjukaliserar, vi gör folk sjukare än vad de faktiskt är. Och vi kan hospitalisera folk. För det, vi har inte alla verktygen i verksamheterna i hälso- och sjukvård. Jag gick då vidare. Jag tog kontakt med de här förvaltningarna som skulle göras. Jag fick representanter. Jag ville först se hur fungerar vårt system utifrån alla de här kunskapsunderlagen då. Och vad tänker de här verksamhetsföreträdarna utifrån det? Och då ritade jag upp vårt landstingssystem och vårdgivare för psykisk ohälsa. Och då har jag gjort det utifrån generell nivå, basal nivå och specialistnivå. Verksamhetsföreträdare sa att nej, det är sånt stort söktryck nu. Vi vet att psykisk ohälsa ökar. Så att vi ser patienter som borde finnas på specialistnivå. De dyker upp i primärvården på vårdcentralerna. Och de patienter som borde vara i primärvård, de har på något sätt kommit in i specialistvården. Det är oordning nu, det här håller inte. Vi måste göra någonting. Så om man tänker då på alla vårdgivare utifrån generell, basal och specialistnivå, vad skulle man kunna göra för att skapa ett bättre och säkrare och tryggare omhändertagande? Hos oss så har vi på generell nivå så har vi insatser, vi har rådgivning 1177, vi har webbsidor, vi har hälsoäventyret, vi har infoteket. Det finns insatser inom landstinget där vi engagerar oss så att säga. Sen har vi på basal nivå, vi har alla våra vårdcentraler som har ansvar för första linjen psykiatri. Det ser lite olika ut hur man har anställt psykologer och kuratorer, sjukgymnaster. Men man har ändå ansvaret för första linjen psykiatri. Vi har i Uppsala, enbart i Uppsala kommun, då, ett närvårdsteam för neuropsykiatriska funktionshinder som på basal nivå ska försöka fånga och ge stöd även fast man inte har diagnos satt. För ni vet, det är väldigt långa väntetider till det. Och det är bara på projekten så länge. Sen har vi landstinget har avtal med privata psykoterapeuter som kan ge behandling. Och hos oss har vi tänkt att det ska vara en mellanvårdsnivå. Det vill säga att de som behöver lite längre behandlingsserie än det som kan ges på vårdcentraler, där kan man komma till en psykoterapeut på avtal. Och de som inte ännu riktigt är i behov av specialistnivån skulle kunna komma till en psykoterapeut och få behandling. Och då har vi ganska många vårdgivare, men väldigt centraliserat i Uppsala som ni ser, 48 i Uppsala. Vi har också på specialistnivå etablerade psykiatriker, privata etablerade psykiatriker och också allihop i Uppsala. Vi har närpsykiatrin i Hätö, det vill säga Heby, Älvkarleby, Tierp och Östhammar. Och vi har verksamhetsområde psykiatri på Akademiska sjukhuset. Det är våra vårdgivare och så här ser systemet ut. Och samtidigt så var det väldigt tydligt att vi behöver göra tidiga insatser, tidig upptäckt, tidiga insatser är oerhört viktigt. Och det fanns ju en grundtanke, är vi bra på det här hos oss? Och när man ser det här systemet så ser man att vi har satsat mycket på en mellanvårdsnivå för att ta hand om patienter på ett bra sätt. Och det kanske skulle vara bättre att försöka förstärka grundnivån här. Det var en tanke som kom ut av den här problemidentifieringen. Ja, just det.
du fixar det. Jag är så van att springa här. Så, jag gjorde utifrån den här problemidentifieringen då, så presenterade jag det för Hälso- och sjukvårdsstyrelsen och den blev godkänd. Med tillägget att jag borde kontakta kommunerna också i frågan. Så det har jag gjort. Vi ska ha ett möte runt det. Det som kom fram var vad gäller viljeinriktning och handlingsplan att ja, det är viktigt. På något sätt så måste vi förebygga medikalisering. Vi måste ha lättillgängliga, då geografiskt lättillgängliga och tidiga insatser. Och vi behöver samordna oss med andra samhällsaktörer på alla vårdnivåer. Specialistpsykiatrin är duktiga på att samordna sig. Duktigare än primärvården skulle jag vilja säga, vårdcentralerna. Men vi behöver bli bra på det även på vårdcentralerna. Det som också var tydligt det är att de tillstånd, de patientgrupper som vi behöver förstärka insatser för, det är affektiva tillstånd, missbruk, beroende och neuropsykiatriska funktionshinder och då inom primärvård, närvård. Vi behöver ju då ett ersättningssystem som stimulerar tillgänglighet, samordning och förebyggande av medikalisering. Om vi har ett ersättningssystem som enbart stimulerar en mängd behandlingar, då finns det inte mycket incitament för att sätta sig i en SIP till exempel, som vi redan har rätt ut. Så hur skulle vi kunna förändra och titta på det? Vi behöver också titta på det här med att anpassa nuvarande avtalssystem med privata psykoterapeuter enligt, det var en utvärdering, det har gjorts en utvärdering av den. Och de såg att de har enbart till hälften behandlat vad de varit tänkt för. Därför att det finns, alltså resurserna till både primärvård och specialistvården är så knappa. Så det vältrar över lite grann på de här avtalen i mitten. Och det innebär backa ett steg. Det här med tidiga insatser, det vill säga att man ska få snabb insats inom primärvården. Det kan vi inte riktigt upprätthålla. Därför att om det inte finns resurser på den nivån, då måste vi skicka vidare till någon annan som tar hand om den. Och så får man stå på vänt till nästa. Och det är inget bra. Kan man trycka ner det och ge bredare, snabbare kontakt och sen de som verkligen behöver skicka upp, så har vi totalt sett ett bättre system. Yes. Så. Och det är av den anledningen att vi behöver titta på den vårdnivån och se hur vi kan göra det bättre. Sen behöver vi ett sammanhängande vårdsystem med tydliga roller och funktioner för vårdgivarna. Vi behöver vårdkedjearbete och kommunikation, alltså platser att mötas för SIP. Det är viktigt. Återkommer till det. Gränsdragningsstöd. Vi behöver kompetensförsörjning i vårdkedjan och det finns en möjlighet att öka insatserna att jobba med e-hälsa och internet. Däremot det där med mobila insatser. Nej, det är inte riktigt det som behövs just nu. Det är mer att förstärka på basnivån som vi ska göra i första steget. Ta nästa. Så. Det var väl ganska enkelt att vara överens om problemet så att säga. Och sen är det nästa steg då att komma till handling. Så någonstans så behöver vi trycka ner resurser så att vi får tidigare insats för de här brukargrupperna. Nu har jag separerat dem, fast det kanske inte är det som är tanken. Det kanske är att det ska vara på samma. Det är inte det ska visa. Men någonstans måste vi få till det här. Så då tänkte jag, vad ska vi lösa i nästa steg? Jo, vad har vi för förutsättningar? Vad har vi för avtal rent juridiskt, resursmässigt? Vad blir det för konsekvenser? Och sen, nu börjar jag komma till pudelns kärna här. De här tidiga basala insatserna. Ja, hur har andra löst det? En sak. Och vad är det för- och nackdelar med olika modeller? Det här med kompetensförsörjning, samordningsmöjlighet, gränsdragning, roller, vårdgivare. Men var behövs psykoterapi i vårdkedjan? Vilka vet det här? Jo, det är då man vandrar över här då. Det är de på brukarsidan som har mycket kunskap om det här. Men apropå en struktur så vi vill försöka
göra våra utredningsarbeten så likartade som möjligt inom ledningskontoret. Och då har vi en mall, precis som vi som professionella jobbar i journalmallar med vissa sökord. Vi styrs utifrån hur de är organiserade, vad vi tar upp lite grann. Lite omedvetet. Och då finns det ju där referensgrupper. Okej, då ska man ha en facklig referensgrupp, vi ska ha rådet för delaktighet, vi ska ha pensionärsrådet etc. etc. Men då tänkte jag, nej, eftersom jag är då lite mer intresserad av lärande, jag var lite nyfiken på mötet mellan verksamhetsföreträdare och brukarrepresentanter. Så då har vi jobbat i en arbetsgrupp där alla är med. Det gjorde jag, jag tog kontakt med HSO. Som, och i det sammanhanget så träffade jag Anna Maria och flera andra representanter. Och vi kom överens om att det här vill vi testa. Utan att aldrig ha gjort det tidigare. Jag vet inte vad Mårten säger, om det är bra eller dåligt. Men det här var i alla fall ett sätt att testa. Så Anna Maria är med i arbetsgruppen. Och Karina som står för Attention i Tierp och Karleby. Och det tänker jag också är bra för att så att det inte blir så Uppsala fokuserat. Vi behöver en breddning i länet på den erfarenheten. Sen har vi verksamhetschef från närpsykiatri Hätö. Vi har medicinsk rådgivare inifrån ledningskontoret. Vi har chefsläkare från primärvården. Vi har olika chefer från psykiatrin. Vi har representant från privata vårdcentraler och representant från hälsa och habilitering. Så det är väldigt många av de här verksamhetsföreträdarna, ser ni. Och så har vi brukarrepresentanterna. Och alla har ju perspektiv på hur ska vi få till innehållet i det vi vill skapa nu i handlingsplanen. Och det är väldigt viktig input för vad som ska föreslås i handlingsplanen då. Så. Det här är vår plan framöver. Jag tror kontakt med er i september tror jag. Vi startar upp där. Så första tillfället var i oktober. Vi har träffats två gånger och diskuterat två olika ämnen. Nu börjar det dra ihop sig lite grann. För det här, ärendet ska upp till Hälso- och sjukvårdsstyrelsen för beslut i december. Så imorgon ses vi igen. Och för mig har det varit väldigt bra att kunna säga när jag möter Hälso- och sjukvårdsstyrelsen. Ja, men det här var en väldigt enad bild, både av verksamhetsföreträdare och brukarföreningarna. Det blir väldigt starkt när det är en konsensus i frågan istället för att man står separat där. Och det är det som efterfrågas, upplever jag, från politiska ledningen också. Tack. Ja. Som sagt, det här ska upp och hittills, jag satt och tänkte och reflekterade när Mårten höll sitt föredrag här, att nu gör jag bara det här på test. Det finns ingen som har sagt åt mig att göra det här, men det finns väldigt mycket erfarenheter. Och min personliga erfarenhet hittills, det är att det funkar väldigt bra med den här arbetsgruppen. Det var inte alls, ibland kan man tro att man ska vara rädd för att möta brukarföreningarna, men så har det inte alls varit i det här, utan jag hoppas ni har känt er välkomna och att det har varit ömsesidigt mötet. Du kanske vill säga något om det, Anna-Marie? Ja, det har ju definitivt känts bra, och jag har slagits av att vi är ganska enade och att ibland så har Karina och jag, kanske mest jag, sagt saker. Ja, men nu hör jag att alla säger likadant. Och liksom slagit fast det på något vis. Så att det har känts bra. Mm. Och mitt varför jag tackade ja, det var ju för att jag har ju en baktanke med det här. Det här ska ju leda fram till en väldig massa sippar. Det ska leda fram till en väldig massa mer ökat brukarinflytande och arbetsgrupper och att det ska bli bättre naturligtvis. Mm. Och det jag också tänker är att tar man ett bredare perspektiv i det här, så att för att vi i sjukvården ska kunna möta den här ökade trycket med psykisk ohälsa, så känner jag att ni är bättre på en sak och ni kan hjälpa oss. Framförallt med anhöriggrupper, brukargrupper och självhjälpsgrupper. För det är också svårt som personal att stå inför någon som har ett behov. Men kanske inte ha ett alternativ att ge förutom en behandling så att säga. Så det här kan vi hjälpas åt på ett bra sätt. Ja, tack som sagt. Det är kanske någon som har frågor. Ja.
jag kan presentera mig ordentligt den här gången. Kristina Morén, jag är verksamhetsutvecklare inom psykiatrin. Jag tänkte bara ta tillfället i akt och bjuda in till en massa tyckanden kring, ni kan säkert prata om det i arbetsgruppen, men att det nu finns en nationell plattform för e-tjänster, alltså både stödmaterial och verkligen behandling med behandlare. Och det finns ju alla möjligheter att lägga in vad som helst där. Nu är det landsting, men framöver blir det kommun också. Så man kan ju lägga in allt där. Så att för att prioritera vad man ska lägga tid på att lägga in där, så är det jätteviktigt att få höra vad vill man ha där, vilken typ av insatser, information kan och vill man ta till sig på det sättet, alltså via nätet. Där har vi massor av frågetecken. Som förhoppningsvis kan bli utropstecken om man satsar lite utvecklingstid på att få till det i verkligheten och i praktiken. Jag vet att på psykiatrin så har det gjorts två piloter, både på affektiva mottagningen och inom BUP. Det håller på, ja. Men där är det ju väldigt bra att dra erfarenheter från de piloterna samtidigt som vi startar upp något liknande inom primärvården. Anna-Karin Eriksson från Östhammar, BISAM, sitter även med i ledningsgruppen för forumet. Du sa att mobilteam inte var aktuellt just nu. Menar du då mobilteam för kvällar och helger? Nej, jag tänkte generellt sett. Det var en efterfrågan. Är fler mobila team lösning på den här frågan? Vi tyckte att det är bättre att börja bygga det lokala ute och förstärka inom vårdcentralsuppdraget. Vårdcentralerna finns ute i hela länet. Får de en förstärkning så finns det också en ökad tillgänglighet ute i länet. Det ska inte vara centrerat enbart till Uppsala. Så det handlar inte alls om att ta bort någonting av som redan finns, utan det var bara en frågeställning. Ska vi utöka mobila insatser? Snarare är att förstärka det som finns ute i länet. Så att det så. Mm. Okej, för mobila team finns inte i Östhammar på kvällar och helger. Så att det efterlyses av brukare och anhöriga. Då tar vi det med oss. Och vi hinner med en sista fråga. Ja, då tänkte jag, om arbetsgruppen har samtalat något om typ av revisioner som man bygger kunskap med. För jag såg att du nämnde revisioner, men är brukarrevision aktuellt? Har det varit baserat sig på brukarrevision, eller finns det i framtiden sådana önskemål? Ja, vi pratar faktiskt om det, Anna-Maria och jag, just nu. Det känns som att jag bara har tagit det här initiativet för jag tycker att det är det rätta steget att gå, så att säga. Jag har inte tänkt hela vägen ut i att hur ska vi kunna utvärdera även den här samverkan i att skapa brukarinflytande i ett sånt här ärende. De revisioner jag nämnde var inte brukarrevisioner, utan det var externa konsulter som har kommit in och tittat på olika typer av verksamhet. Men det är en möjlighet för framtiden. Ann-Charlotte, vill jag tacka dig också. Tackar. Och även du får då lite folkbildande present. Tackar. Sånt som vi tycker om att dela ut. Ja. Och nu vet jag, nu hann inte alla ställa sina frågor, men vi har ju tagit till ganska ordentligt med tid i pausen här. Och nu vill jag att det är bra om ni försöker sätta er med sådana som ni inte känner. Sådana som ni inte träffar i vanliga fall. Passa på att mingla nu. Ni som är här borta, ta steg ditåt. Och ni som är här borta, ta lite steg hitåt. Så börjar vi den här processen redan här idag. Vi återsamlas så att vi sitter på plats och börjar 10:00.